Jag vill bara visa att det är en lite kylig, vacker höstdag. Och jag är ute för att se om man kan hitta någon matematik ute i naturen och bland byggnader. Häng med nu så ska jag vända på kameran så får vi se. Det byggs runt omkring i Tyresö här nu och framför er nu ser ni dels uppgång till Myggdalsvägen där jag bor. Det är Bollmaradalens kyrka som renoveras. Man har en liten cykelplats här. Inlines och cykel och diverse konstgrejer. Lekplats. Och rakt fram här har vi Tyresö View. Som då förutsägs ge en mäktig utsikt. Både in mot stan, kanske rent av ända till Globen. Och åt andra hållet ut mot skärgården. Tyresö View som är, man hoppas ska ge en ny stolthet här i Tyresö. Hur hög är den då tro? Givetvis kan man kolla det fakta. Men går det att ta reda på det med den matteteknik som vi känner till? Hur ska man kunna gå till väga? Jag byter plats på referenshöjder runt omkring sig. Byggnader och så vidare. Om man till exempel ser kyrkan som är 3 våningar hög där. Och sen kan vi titta på hur skyskroppan, hur hög den är. Då ska man räkna. Ett annat sätt är att spana in ett föremål, exempelvis lyktan här framför. Jag kommer nog gå lite närmare. Som ni ser så har lyktan precis nu i topp med taket. Ja, kanske lite till. Det hugger som stökigt. Jag ska alltså inte räkna med lyftkranen. Men jag sätter den där. Vad jag nu skulle behöva göra för att kunna få reda på något mått är att dels ta reda på avståndet till lyktan. Om jag stegar mig fram. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 meter. Den andra sträckan tar lite längre tid. Så den får vi mäta antingen med cykeln eller med steg. Men det tar lite längre tid. Jag ska bara illustrera. Vi stoppar där.